God morgon och välkomna till dagens bioventer. Idag är det julafton så vi ska fira jul. Och idag är vi fyra Kia-outlet. Och Funke får vi ha på oss naturligtvis dagen till ära. Så frugan åkte i förväg. Så nu ska resten av familjen åka också. Så att så jag hoppas alla är med här nu. Nala är inte med. Shit, massa skor i väg. Ska du ta den säcken? Lägg den i bagage. Den var tung den där. Jag har stenade julklapparna i år. Hej då Nollis, vi kommer hem sen gumman. Pappa, kan du kolla så Nima är där? Nima är där. Kolla så Nima är här. Hej då Nimis. Vi kommer snart. Hej då gumman. Hon har fått ben som hon ligger och gnager på och nalar med. Så vi ska åka till Melinda och fira jul i år igen. Jag hoppas alla är med nu. För nu åker vi. Nima ligger i soffan och gnager på benet. Vart skulle hon annars vara? Då går vi henne lite. Nej, hon ligger där och gnager på sitt ben. Så har vi värmt upp elbilen här till att börja med. Så att den är uppvärmd och god. Så man slipper och frysa. Stänger vi av den så har vi fått salta här med för att det var väldigt vad det blev halt. Okej, så bra, tack. Måste stanna vid en affär också och köpa jordnötter. För jag känner att vi ska ju ta en liten lättöl sen ikväll. Vill man ha jordnötter? Ja, vi åker. Häng. Vi glömde ju saker vi skulle ha nötter. En isbana här. Så vi fick stanna här i Hemköp i Särö och införskaffa detta. Det är säkert jättebilligt. Julmust 10 spänn. Vad säger du? Apotekarens eller Arnes? Eller vad säger du? Apotekans. Ja, apotekans julmust. Det är ju den bästa julmusten. Men man skulle säga Apotekarens eller vad man säger. Och ingången, är det där eller här? Är det nog här? Tar du en sån här? Sån. Vi kan behöva det. Ja, vi kanske hittar något mer kul. Du vill landa på helgen eller? Vad är detta? Ja. Du har landat helgen mycket. Nej, det är inga vassa priser här kanske. Här, det här är gott alltså. De är så äckliga. Nej, de är gott. Det är så äckligt. Jag köpte, jag misstag en gång, jag tyckte att det kanske skulle vara gott, men det skett sig. Du! Kristyr! Men var det 50 spänn eller? Nej, 23,50. Det kan vara gott att ha på pepparkakorna. Jag kan köpa pepparkakshus. Men imorgon kostar de 5 spänn. Vad var det vi skulle ha? Nötter var det. Eller jag vet inte. Det var här står det strategiskt. Räcker det med en påse eller? Ja, det gör det va? Ja, men de. Nu ska jag suga. Vårt pris är 7,19. Ja, det var billigt. Inte. Eller kan du köpa så? Kolla. Ja, det är 20% på den nu. Win-win mot swing. 20%. Vi tar med den till Melinda. Ger den inte Melinda eller? Ja, här har du middag här i några år. Då ska vi se. Det var väldigt mycket 30%. Väldigt mycket win mot swing. Väldigt mycket win mot swing. Det kostar ju 30 spänn, det kostar en sån stor också. Ja, precis. Men nu har vi ingenting att välja på ju. Då får jag, nej, det var salta cashewnötter. Jag trodde det var kilenötter bredvid den, men det var det inte. Nej. Nej, du får lära ta det. Osaltade nötter. Vem fan köper det? Ja, då får vi ta en till Marcus med då. Ja, då lär nästan jag. Är de goda då så vill jag ju också ha en. Är de inte goda så vill jag ta en. Nej. Du får lära smaka av oss kanske. Eller annars blir det ju 90 spänn på kilen också.
Ja. Men vänta, nej. Nej. Det var inte dem. Det var ingen rabatt. Eller? Nötmix. Nej, det är nog nötmix. Det är de här. Ja, jag får smaka av er då. Eller är den påsen större? Nej, det var samma storlek va? Nej, det är samma storlek. Ja, vi ska ta några chips eller någonting för att ta 25 spänn på dem. Det var ju Estrella. Eller, är vi trötta på chips eller? Det är alla andra då. Nej, jag är inte så sugen på det. Räkchips eller vad sa du? Nej. Nej, jag är inte jag heller. Du försöker räkchips? Nej. Jo, det har jag faktiskt gjort. Och den här thai-restaurang. Pompins då? Nej, de är inte så goda. Nej, det är de inte. Nej, vi skiter i det. Vi åker nu. Ja, vem tar den tunga tomtesäcken då? Ja, inte jag. Jag är svag. Finns det några snälla barn? Men ska du ha med dig gurken? Jag är ju klar med det. Jaha. Får spara så man har lite energi tills maten kommer. Oh, jävlar, vad jävlar. Jag undrar, har de köpt stenar eller någonting? Får vi låsa? Nu ska vi se om vi kan ta oss. Vi ser om vi kan ta oss levande ner för backen här. Det är alltid vanskligt att gå på snöbelagda vägar med gummiskor eller snöbelagda gräsmattor rättare sagt. Usch då. Jag känner igen det här julaftonsvädret. Det är samma som alla andra år tycker jag. Och det är nu som man inte gillar att ha glasögon för att det blir smått regn på dem. Oj, oj, oj. Ta det isigt, säger jag. Gistan. Man har inte saltat. Ja, det jag har gjort här. Jag har slängt ut massa salt. Så här kan man inte ha det. Oj, oj, oj. Det här är farligt alltså. Även om det är tina eller töar så är det farligt. När man hyr ett hus ska inte hyresvärden salta då. Ha, titta där har hon sin tomtbult uppe på Gekos. 20. Hallå knack i stugan. Hej Chikomiko. Hej Chikomiko. Han har tomteluva. Eller tomtekläder på sig. Åh, tomtekläder. Nu är Maria. Kan ta en mugg då? Du kan ju, vad ska du ta det i handen annars? Eller? Ja, det står där bakom mig där. Mål! Pappa har sagt att han gillar att käka skål. Mål? Nej. Men mit. Nej. Men mit. Vilken är det salt och vilken är det? Jag vet inte alltså. Jag sparar lite skal på ett ägg till dig. Jag äter inte äggen ändå så. Är det ingen hemma menar du? Nej, det verkar inte så. Han öppnar inte. Han är nissen där. Hallå.
Ja, han är inte hemma. Nej. Om du distraherar dem så tar jag någon köttbullar till. Ja. Kolla, det är lejonkungen. Hon är 13:40. Mål. Jag vet inte varför jag blev så törstig. Det var jättegott. Vill du ha Mattias eller? Susanne har en urinprov. Vad är, vilken smak är det? Äpple. Äpple. Mäpple. Men det är lite vårt. Ja, men det är inte jag som har gjort det. Jag har fått den av grannen. Ja. Vill du ha den ändå? Ja. Jag ger den till mamma då. Ja, jag tänkte det. Men, vad är... men du får hämta den på bordet för pappa. Ja, men där är den och den. Mm. Den och den? Ja. Den är där? Den här mönmålmajen. Ja, den är nog. Nej. Vadå nej? Det är ju någon festogrej. Någon festogrej. Det är ju en mål-maj och det här. Mm. Lagom size på julbordet idag. Det räcker. Man behöver inte ha mer. Eller hur? Nej. Nej. Man orkar inte äta så mycket ändå. Nej. Jag kommer ju rulla sängen ikväll. Men då går du upp för backen där. Så kan du rulla ner. Ja. Bra idé. Med mamma. Minter mute. Nu tänkte jag morgon. Alla vuxna där. Ja, jag har redan placerat mig där. Jag har redan placerat mig där borta vid fönstret där. Nej, men jag tänkte vi sitter där. Och så sitter de som är lite kortare och mer rörligare där. Ja, mer rörliga där. Ja. Och det är därför jag har mitten med. Jag gillar din julträ, Mattias. God jultriss. Det är bara för att ge dig lite hopp, plötsligt händer. Nej, det händer aldrig med trisslotter. Pisslotter? Där kommer man på det. Och du spelar julspel, ja. Våra julspel. Hon häller upp julmust nu så man får en full mugg sen. Det tar en kvart innan skummet har lagt sig. Men ska vi köta eller äta? Ja, men vi ska äta, men kan maten få bli varm? Den är varm nu. Mä. Jag ska bara ta ut den. Nej, hon har färre fått jag och Ida föräldrar blod. Nej, men hon. Jag kan sitta där eller där. Marcus får sitta där borta. Det är därför du inte hittar den tröjan, Mattias, för den är har ruttnat bort. Men det var inte den jag letade efter. Det var ju en sån flyttröja jag letade efter. Flyttröja? Det var ju en t-shirt som hängde och luktade. Flyttröja. Ja. Det kom så ute i regnet i 3 timmar. Men... nej. Var det gott? Mm. Ja. Mm. Men du har inte tagit något. En tomte. Nej, den var god. Jag tyckte den var god. Jo, de är jättegoda. Man får köra den i ugnen lite bara så blir den krispiga. Det är godare när vi... Vad är det för något? En hoodie? Eftersom det tror jag drar på sig börjar bli lite liten. Åh, Mattias! Pensionärsbyxor. Se om jag får så det är bättre på honom. Ja, vi funderar först på att lämna tillbaka Stina och ge dem till dig. Och så. Vad är våra julklappar? Men vi fick inga. Jo, det ligger där borta. Tack, Sid. Tack, Emma. God jul, mamma och pappa. God jul, farmor.
Nej. Nej. Den låg inte i den säcken vi har med oss då, för att han vägde 12 säcken. Nej, men det där var bara för att det skulle bli lite surprise. Det skulle bli lite surprise. För egentligen hade jag bara tänkt det. Jag köpte gekos. Såg ju mamma och pappa från alla era barn. Från alla? Även Klara? Ja, ett foto. Nu får ni skicka till Klara och tack också för hon också bidrar. Inte jag. Nej, inte du, men du var med. Då har jag pengar. Nu har han det. Ja, nu är jag. Nej, de alla är intressanta. Hallå, nu står det. God jul, gott nytt år. Hoppas verkligen ni får njuta av era julklapp. Kram, Klara, Mattias, Emma, Maja och Melinda. Ja, Spanien! Äntligen! De har lite för stora fönster. Tror du det? Välkomna till Särhus 14 januari 2024 på en övernattning med spa och frukost. Ankom 14 januari med incheckning klockan 15 och utcheckning klockan 15 klockan 12. Klockan 15 klockan 12? Nej, 15 var det. Klockan 12. Jaha! Den är redan bokad 18.30. Rummet och spaet är bokat i Melinda Bengtsson. Hoppas det var en mysig vistelse och en massa avgång. Det är därför jag skulle vara ledig den 15 då. Ja, men vi har utforskat. Mamma är redan ledig. För alla julklappar. Hur många är julklappar där? Ja, jag har skrivit en lång plats. Choklad också. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Vi fick bara en julklapp. Ja, förstår det. Jag vet. Jag har försökt själv ju. Ja, mamma, varsågod. Tack så mycket. Har ni någonstans att slänga det? Jag kan ha. Du kan väl lägga det i. Fortsätter vi spela med upp. Ja, det har vi. Först så kan vi säga tack till mamma som har slått in alla paketen. Tack till mamma som slått in alla paketen. Tack till mamma. Tack till mamma. Har du slått in? Nej. Jag är så tacksam som hon. Ja, jag hjälpte till och annat på hit till julklappspaketet. Vilket paket är det i trissen idag? Trisslotterna. Kanske är den här. Någon paket måste vara väldigt tung för att det var väldigt... Det här är megatriss. Ja. Här är godis. Det är någon annan. Men vilket... Här är det. Men vilket... Här är det. Men... Jag ska bara titta. Nej, jag vill inte vara med. Ta vem börjar då? Om man gör med sådana här, du kan alltså få hugga med vad trendig. Då börjar jag då, en trea. Men vi har tid, Emma. Ska du ha tid? Ja, tid. Men vi har inte tid nu. Jo, det går ju på tid. Ett, men inte nu. Jag har inte tid. Men vad gör vi nu då? Fyra? Jo, vi får börja. Det som får börja kör vi nu. Men Jonas, han fick en etta. Ja, då får du ta. Men han har inte spelat upp och bytt sitt hem här. Har du slagit, Andreas? Ja, fyra fick jag. Ja, klart. Ta aldrig om detta. Men skulle vi inte slå av vem som började? Eller vad var det? Då får man en frigolit. Ett. Ta aldrig det största. Ja, då får du ta en. Alltså, fick jag ta en på en etta? Ja, då fick du en etta. Ja. Ta den största där. Så. Ja, men den största brukar ibland vara den värsta. Jag kommer inte ihåg att jag kände på riktigt. Är du stenare den eller? Sex. Det var tydligvis alltså. Det var jackpot som fick den. Och sex. Det är godis i den. Det är grannad. Vem vinner? Ja, det kan jag. Jag kan fota som står om den slår. Kanske det är ett djur. Två. Oj. Den låg ju inte. Det blir ju en sex. Har du puttat den till mig? Nej, det där är det inte riktigt. Ja, det blir en sex ändå. Jag mamma ska vinna allt innan jag köpt. Ja, varför får jag inte på den? Jag får inte ändå. Vad ska du då? Men. Fan. Min tur. Ja, det är det stenar?
Vad är det där i då? Jag vill ha den. Jag får känna. Det är mat. Ja, det är en paket med pasta i det. Nej. Jaha, det är det kanske. Jo, jag vet inte. Nej, det är du. Ja, nu kommer jag. Och då sa du att han vill ha det. Eller hur? Ja, undrar vad det där. Kör då. Är det de som kör den jullåten som är på? Ah, vetevärmare. Alltså om det är just nu. Nej, men alltså mamma, det här är modellera. Jag sa att man kan göra det här. Det här då fick jag tuffen, det fick jag förra året. Och den, det var det som var det. Det här är till väska fickan. Det var ju bara skitgrejer. Fick du tre in i via? Jag fick det här. Men Maja fick också. Mamma, vad är detta? Åh! Ragusa! Jag fick det, alltså fick tre. Men ta sopsäcken och lägg allt papper i här. Ja, vad är det? Jag tar det sen. Jag tar det sen. Jag tar det sen. Men det är lite skönt att sitta på. Men snälla. Ja. Ja, det är fint. Ja, det är fint. Ja, det är fint. Ja, det men släng pappret i den. Ja, men släng det bara på mig. Gör någonting själv. Ja, men du sitter ju på det bästa stället över det. Vem fick spelet? Vad är detta? Vem fick ditt spel? Men vad är det för någonting där? Var det mamma som fick det? Mamma. Det är klart mamma fick det. Ja, det är Kina-schacken. Ja. Men vad fick mamma? Men vad är det andra då? Godis. Jag fick, här är sån här vuxenlera. Mamma, ja, jag fick, behöver någon där? Och så här med andra ord. Som fick. Förklara spelets gång. Ja, men spelet går ju ut på att man ska bli en rackare. Ja, och den äldsta spelaren i rackarkungen gör första omgången. Så till exempel farmor, hon är den som är chef här. Ja, överrackare. Ja. Var det någonting du ville ha med i spelet? Då ska man ha alla spel utan rackarkungen väldigt snabbt. Ja, jag och sällskapsspel är inte den bästa kombinationen. Men om man inte testar så kan vi försöka jobba. Vill du sitta på den då? Oj, vilken förhöjd position. Ja, det var väldigt. Jonas, han sitter på den. Det är kul att den kunnar. Ja. Du vet väl att natt november är dagen till elkrisen. Boom. En svettig klick bea. Vad i Benedict Cumberbatch? Benedict Cumberbatch. En instahund med över 1 miljon följare. Natt november. Jaha. Jaha. Här var folk. Läkta sextape höjer ögonbryn världen över. Va? Läkta sextape höjer. Jaha. Ja, jag ska ha en kod. Nej, alltså nu sitter jag på lektionen och ska anta. Chico, kom där. Kom där, gubben. Ja, lilla muse. En liten gris. Var är bollen då? Var är bollen? Fick den då? Ja.
Hur går det? Har ni, vem vinner? Man kan vara allergisk mot någonting. Tiden är slut. Nötkräm. Gluten. Jag har köra en gång till. Men sällskapsspel är inte min favorit direkt. Men de ska ju köra någon med fiktan. Nej. Mm. Julmust med socker. Mm. Vi fick en spadag typ på Särhus av våra barn. Jag och frugan. Ett rum med jacuzzi. Tack. Bästa julklappen. Jag tror det är den man har min. Nej, den är inte din, den är min. Jag går vid din. Okej, okej, den är din om den är min. Okej, nej. Inte det. Men du kan få skumbanan också på köpet. Jag går med en idé och köper rullar den. Jag sa att den är den bästa chokladen. Ja, men den är också den är dyr som skall. Ja, skit. Det kanske inte bullar det, men... Jo, det här med. Har vi något mer här som vi kan plocka i Melindas kyl? Ja, vad har vi att erbjuda? Vi har ju kaviar, smör. Multivitamin kan vi ta med. Jag tänkte att du skulle plocka också vad du vill ha och äta. Multivitamin kan vi ta. Ja, vi tar hem resten för vi, det är ju våran julmat också. Men det är ju våran sån med, va? Ja, men jag tänkte att Melinda kanske vill ha något att äta imorgon också. Jaha, du ska ge det till Melinda. Det här ska jag till mormor. Det är väldigt mörkt i alla fall. Då åker vi hem utan att ramla här på isen bara. Det är väldigt halt där du går nu. Åh, oh, nej. Ja, men träd. Oh, hoppa in nu, Jonny, så åker vi hem. Nej, vi ska inte åka till någon McDonald's. Nej, det var ett skämt. Va? Ja, då hoppar jag såg på här. Ja, det är... Jag har ingen. Vad ska vi göra med alla? Ska vi... Har du tända brasan med? Vi får slänga det här någonstans. Ja, ja, visst. Brukar inte du kunna hitta någonstans för jobbet stänga? Jo, men det är inte för en onsdag. Jisses, var ni helt slut efter att ha firat jul. Det var länge vi var där, men det var kul. Ja, och sen så är det som vanligt för jul, det blir massa mat över naturligtvis. Så. Jag menar, välfyllt kylskåp. Tur att vi har ett kylskåp till in i källaren som är... Ja, också fullt i princip. Ja, så fick vi med chokladaskar av svärmor och lite av julklappslekens presenter ligger kvar här för att det var ingen som ville ha dem, för att det var ingen som ville ha tre stycken Nivea. Jag menar, jag fick ju någonting av julklappsspelet i alla fall, godis. Men vi hade en mycket trevlig kväll tycker jag. En mycket trevlig julafton. Jag hoppas ni har haft detsamma. Och att ni fått det ni önskar er. Eller... Men julen är väl mer än att få presenter. Alltså, det är ju tid med familjen. Tid för att umgås. Och äta alldeles för mycket oftast. Men ja. Jag hoppas att... Det är nog många som har problem på julafton med att de är ensamma, att det involverar alkohol med barn och grejer, och det är inte bra. Men inte i den här familjen i alla fall. Vi hade mycket trevligt. Och nu är det dags att lägga undan jultomtens kläder och allting, och så går vi raskt över och rasande fart mot nyårsafton. Som sagt, tack för att ni var här. Tack för att ni prenumererar. Tack för allt ni, alla kommentarer och allt som ni ger mig.
Vi syns i nästa vlogg och varje sekund är en chans att ändra allt. Hej då!